voir les expulsés de force vers ce pays. יש כאן עניין כלכלי, זה עניין של כסף, דלת מסתובבת של אנשים שלא רואים בהם בני אדם, אלא רואים כסף. That's a crime. The refugees are not for sale. So tell Kigali, he's the president of Africa. Shame for him, you know? Rwanda, kom ihåg din historia. Kom ihåg hur flyktingar bör bli behandlade. Kom ihåg att flyktingar inte är till salu, att människor inte är till salu. From one country to the other. Israel! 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 Israel